Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Jag råkar gå in bakom ett träd. Det här är så jävla bra. Jag trodde just jag såg mina 30 level up försvinna där. Oh, wow, det här såg coolt ut. Okej. Okay. Kan jag få den här också? Då skiter vi i dem helt enkelt. Det finns ju så att det räcker att bli över här borta också. Level 29. Alltså det är så jävla lätt att ranka upp när man gräver kvarts alltså. Men det är ju lite mer high stakes här i Nether, man bara alltid har hög puls. Det här borde vara det sista vi behöver. Bara ingen kommer med knockback just nu. Det hade varit väldigt tråkigt. Jajamän, vi tar de här också. Du är fortfarande bara en bebis. Ja, en till Enderman. Han kan vi också faktiskt passa på. Nej, nej. De vaktar mitt hål. Eller? Blir zombie pigmen sura och ser mig döden som här? Det blir de inte, va? Nej. Kom igen. Ja, men vad fan? Jag vill inte döda folk i onödan. Man får ju i alla fall ge mig något för pengarna. Hej. Kan du i alla fall droppa någonting? Jag har alltså dödat 4 stycken Enderman och jag har fått en Enderpearl. Ja, oh, fler. Oh fuck, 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 fuck. Ja, ja. Då tar vi nästa också. Ja, ursäkta, de spånar. Jävlar vad de spånar. Jag tror jag kanske fick med mig 3 stycken nu. Åh! Oh! 2, 3. Jävlar. 2. Okej. Okay. Man börjar få... Jävlar vad lätt det är att farma såna här plötsligt. Ni ser, de bara, det bara spånas en i taget liksom, så kan man bara plocka dem. Men nu får det faktiskt vara nog. Jag vill hem och... Ja, men det är så tempting. Det är så tempting. Ja, en till. Vad skadar väl det? Åh, jävlar vad folk... Var fan tog han vägen så jag... Figura just. Okej. Okay. Då går vi tillbaka. De där verkar ju man inte kunna nå om man inte går närmare. Och då gör jag inte in tillbaka till mitt skyddsrum. Så då går vi faktiskt tillbaka då. We've done what we came to do. Nu går vi lägga oss.
Okej, okay. Så vi dumpar av lite grejer. Och så tänker jag att vi gör så här. Vi tar... typ 5 diamanter. Och så gör vi så här. En gör vi till en pickaxe. Och en gör vi till ett svärd. Och så ser vi vad som är mest värt att enchanta. Silk touch. Smite suger. Men silk touch är inte heller särskilt bra egentligen. För vårat ändamål. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Jag råkar gå in bakom ett träd. Det här är så jävla bra! Jag trodde just att jag såg mina 30 levelar försvinna där. Och så råkar jag backa in bakom ett träd. Oh, yeah. Aj, aj, aj. Smite, alltså. Vi gör väl så här då. Vi tar den här och så hoppas vi på det bästa. Det blir bara silk touch. Kuken. Då tycker jag att vi sticker tillbaka till Nether och samlar på oss 3 levelar till, alltså. De här kanske man ska ha i detta egentligen. Jag vill ha Fortune. Fortune är fan så mycket bättre än Silk Touch. Om jag gör så här. Flytta på det. Om jag gör så och sätter den där. Då kommer de hit, eller hur? Det där. Jävlar vad gött. Kan jag gräva i fred här då? De kan stå där nere och vara förbannade som fan helt enkelt. Vad skiter jag i det? Nu vill jag kanske inte ha med det att göra. Nu vill jag ha med det att göra. Jajamän. Alltså det låter lite som sand people i Star Wars när en Endermans ljud slutar. Hej då. No business over there. Kom igen. Lite expertet. Nej. Men då når vi i alla fall de här. Vi behöver inte bråka oss för långt in där. Där satt den. Nej, jag vill inte ha mer att göra. Hej då. Okej. Okay. Kan vi få ett enchantment nu, eller? Bane of Arthropods är det sämsta jag sett. Vi ska se vad vi kan få i pickaxe. Och det kostar ju diamanter också. Det bästa är egentligen att göra böcker om man vill vara säker, men man kan få så jävla mycket skit i böcker så det kommer krävas så många enchants för att få något rimligt då. Efficiency 4. Jag är villig att riska det för en efficiency 4 alltså. Boom. Jävla! Oh my god, det är den bästa picken man kan få alltså. Mm, det där gjorde gott. Hej då den jävla Unbreaking 2, efficiency 2
bitch. Åh, vad nice. Kolla min nya pickaxe. Blomgeting jävel. Den är asnygg. Åh. Fuck you, svärdet. Jag bryr mig inte om den jävla Bane of Arthropods. De här kan vi ju grilla när vi ändå ska fira pickaxe-köpet, liksom. Så den lägger vi där. Och sen lägger vi in dem där. Ja, här var det fullt som satan. Har vi mer kol? Jag vet inte, vi har det. Varför är kolen så jävla bristvara hela tiden? Det är som, förr i tiden så kunde man få kol när man grävde efter diamant. Men nu finns det ingen kol på diamantlagren. Så man måste verkligen gå ner och skaffa kol. För att skaffa kol. Vilket egentligen är en ganska rolig game mechanic. För då finns det faktiskt en poäng med att ha kolgruvor. Men lite irriterande också. När man är van vid att kol är bara så här fri. Man alltid har jävla mycket kol. Men ska vi bygga en övervåning till det här eller? Vi kan ju ta dem här. Som vi inte har någon nytta av annars. Och gör så här helt enkelt. Eller ska vi ha ett loft? Det kanske är ännu coolare än en övervåning. Alltså man vill i så fall ha... Vi skulle kunna ha två loft. En på den sidan och en på andra sidan. Men vart fan ska vi ha uppgången då? Det märker mer sens att bara ha en takvåning egentligen. Även om det inte är lika coolt. Nej. Du får komma ner också. Fan, du ska inte vara där uppe. Åk ner. Och så sen får vi ha en uppgång här. För kistorna ska vara där uppe så det, vi kan ta bort... eller här kommer det ändå inte kunna... Det är skitsamma att det är vägen för de här, för de kommer inte vara där sen. Vad jag försöker säga. Om det går att fatta det. Vart har vi trä? Har vi trä här? Två trä. Vi vill ha fler kistor, så egentligen börjar det bli lagom att gå ut och hugga trä. Vi vill ändå klara upp lite träd här. För just nu har vi väldigt många träd här. Och... Vi vill liksom inte att det ska... Nu när vi börjar ha de här ställena, portalen, enchantment tablet och sånt, så känns det mera rimligt att ha ett öppet fält här. Så vi får det lite mer som en stad liksom, jämfört med... Nu känns det bara som att man har skit utplacerat i en skog. Åh, vad coolt, det ligger hården på marken. Sådana små features, jag är inte medveten om dem, men de tillför bara lite så här, extra vibe till spelet. Alltså jag vill inte spåna i min jävla armor hela tiden. Kanske ska ha sängen på loftet också. Så då fyller vi egentligen bara allt detta med kistor. Och så har vi ju massa läder kvar, eller hur? 12 läder, så vi kan göra fina bild... Oj, så här gör man. Man gör så. Och så nu gör man dem. Och så behöver vi fler pinnar. Vi kan ta lite skitträ som vi inte behöver till annat, liksom. 6 stycken har vi än så länge. Det kommer behövas mer, men kolla, kan vi ha lite olika kategorier här. Ja, vi får ta lite bra trä också. Det är ju inget som stoppar det liksom. Och nu kommer det bli jävligt många pinnar. Perfekt. Ja. Som det kan gå. Då gör vi så här. Att vi sätter ju en sån här till exempel då. Och
så kan vi lägga in dem och dem och dem där. Och så sen tar vi en sten. Kan vi ta en cobblestone typ där och där? Så där har vi all sten och det inkluderar även den här liksom. Allt sånt här. Tuff. Inte gravel. Men de här tänker jag på. Även de här kanske. Det här är ju sten egentligen. Varför har vi inte tagit dem ännu? Kalsit antar jag också är sten. Block of ametyst. Mm, det är en oklar definitionsfråga där. Om det är mineral eller sten. Men vi får fundera på det. Är det här mat? Nah. Känns inte riktigt så. Om man aldrig vill äta det så är det väl inte mat. Ja, de vill jag behålla. De här vill jag lägga. Jag tror att ametyst make mer sens i den här lådan om man säger så. För jag har ametyst shards där liksom sådär. Fast det kommer vara en av de här då. Så vi tar en diamant. Det är ett litet slöseri men en diamant är faktiskt inte alls mycket värd. Då gör vi så. Ska vi kanske gå i värde uppifrån ner. Men det är också svårdefinierat. Men de där känns ganska självklara i den riktningen. Så. Eller vet ni vad vi gör? Så här gör vi. Block åt det hållet och sådana åt det hållet. Det make sense. Lite trägrejer. Fortfarande. Trä. Okej. Det är också typ trä. Sen har vi en som är tools. Och kanske även arrows. Arrows är ju typ ett tool om båge är det, tänker jag. Frågan är vattenhink ett tool? Det är det typ va? Vi har en till hink. De får också räknas till tools helt enkelt. Och då borde även de här räknas till tools. Men det tycker jag inte alls. För de här att äta. Jävlar vad man fick HP av det. Vad i helvete. Jag trodde att den skulle ge en halv HP. Ja, det är definitivt mat. Och det kanske... Alltså det där är typ också mat egentligen, eller hur? Den används till mat. Och så länge vi inte har ett brewing stand så använder den inte till något annat. Och resten är bös helt enkelt. Inte nervös bös som är att det är skit. Men bös som att det är odefinierat. Vi kan inte riktigt säga vad det är. Med de kategorierna vi har. Och de är tillräckligt ovanliga för att ha egna kategorier för. Eller ska det här vara en sån här? Det ser egentligen mer fint ut nerifrån. Så det får det vara. Och det ser inte dåligt ut uppifrån heller. Så det är nice. Och då ska vi ha en böskista. Typ sådär kanske. Eller så har vi böskistorna så här. För det kommer nog behövas finnas mer än en i slutändan.
Deep Slate Time, säger Sten. Sand är typ här, va? Tillsammans med gravel. Resten är buss. Nej, pumpkin växer. Så gör vi. Den får vara här, så slipper jag spåna i mina kläder. Okej. Okay. Kan man så bara sova? Fan, vad bra allting blev just nu. Ja, du sticker upp dit. Okej, okay, den här gången låter jag dig faktiskt göra det. Vad här är den? Varför är den där? Mm, ska vi, även om det blir fulare, ha de här stäkade? Då tar de lite mindre plats. Och så kan de vara här. Även om det kommer se lite konstigt ut uppifrån så kommer man knappt märka det, eller hur? Så någonting. Se. Då har vi fixat dem. Ser jättebra ut. Och vi kanske vill ha ett staket runt den där vid det här laget också. Man slipper gå ner på fel sida. Och de här är mat. Nice! Okej. Okay. Frågan är om inte man ska börja avrunda här nu. Vi kan ju plocka de här som har växt upp så fint. Men efter det tänker jag nästan att vi borde ha spelat in tillräckligt för 2 avsnitt. Kanske 3 beroende på hur aggressivt jag behöver redigera detta. Men jag tror att om man ska kunna hålla avsnittet någorlunda intressanta så är det bara 2 avsnitt. Jag har nämligen spelat in i 1 timme och 33 minuter vid det här laget. Ah, wait. De här är inte oklara. Det är potatis. Jag ser jävla dum i huvudet. Åh, vi har potatis. Det är en jävligt bra mat. Vi har jävligt mycket potatis uppenbarligen. Oj, den ska inte vara där. De ska vara där. Och så är en poisonous. Ah, den får vara där. Och så lägger vi in någon där. Jag glömde replanta de här, eller hur? Did I not? Nej, det gjorde jag inte. Jag bara dementia. Men! Ah, nu stack du ut. Du brukar vilja vara inomhus, eller hur? Eller hur? Jag vet att du gillar att vara inomhus. Så! Men! Då säger jag... Prenumerera för mera! Så ses vi nästa avsnitt! Ja, nu tänker jag göra. Hej då!